Och så har det lättat på lite igen. Det är skönt att det slutat regna. Ser jag lite så ut från min position, men det kanske stänker lite ändå. Och då har vi fältet i väg. Ska vi se hur det artar sig här. Sina 12 poäng. På andra plats har vi Adeline Westerling där bakom Sara Nordström. Fjärdeplatsen har Isabella Arvid. Fjärdeplatsen ska säga har Mattis Ekberg. Och Isabella Arvid i fältet. Och så frågar han Kalle Karlberg. Nu går det både stopp och sten. Han har ett bra försprång. Sara Nordström. Adeline Westerling och Isabella Arguth. Samt majestät i ledningen. Har alternativ på det kvar. Det är inga som helst bekymmer med det. Det är chansat genom alternativet. Adeline Westerling och Isabella Arguth. Vi blickar dit en 7-poängare på Kalle Karlberg. För segern, han kommer upp i 19 poäng. 5-poängaren till Mattis Ekberg stannar på 13. Kan räcka. 4 poäng på Sara Nordström, kommer upp på 12. 3 poäng på Adeline Westerling skulle jag säga, men hon ligger på taket där borta. Sätter vi 3 poäng på Isabella Arguth, stannar på 6 poäng.